Välkommen till kvällens match mellan Galatasaray och Bayern München. Kvällens kommentatorer är Glenn och jag, Karl. Karl, hur tror du att matchen kommer gå idag? Jag tror Galatasaray har rätt stor chans, men jag tror det kommer bli lika. Och där är vi igång. Bollen går till vänster mittfältaren och passar till höger mittfältaren och han skjuter och... Bollen går till vänsterback som passar till höger mitt som skjuter och det blir mål! Och nej, supportrarna kommer in på plan. Ska vi gå till restaurangen nu, Hasse och Glenn? Ja, det kan vi. Var ska vi sitta någonstans då? Där finns ju 3 platser. Vad får du lov att vara? Jag tar sniglar. Jag tar pommes och kebab. Jag tror jag tar wienerschnitzel och bratwurst. Där kommer den. Sniglar, bratwurst, wienerschnitzel och kebab med pommes. Tackar. Åh, det var gott.